I början på 90-talet fick Helena Bergström möjlighet att satsa på en Hollywood-karriär efter succén med Colin Nutley-filmen Blackjack. Men nu berättar skådespelerskan att hon gav upp drömmen eftersom hon kände sig illa behandlad av männen i filmbranschen. Hon beskriver bland annat ett möte med en castingagent som åt papper utan att någon vågade reagera. Ett konkret exempel på hur Hollywoodmännen kunde komma undan med det mesta. Helena Bergström berättar också att hon blev bedömd på sitt utseende sin hud och behandlad som om hon var ett föremål. Vid ett tillfälle hamnade hon bredvid en mogul på en middag som gjorde obehagliga närmanden. Skådespelerskan har även träffat Harvey Weinstein som anklagats för sexuella trakasserier av flera stora stjärnor. Själv är Helena Bergström inte förvånad över det som nu kommit fram även om hon själv inte fallit offer för den kända filmproducenten. I Sverige är det ett lugnare klimat, menar hon men även här förekommer liknande trakasserier inom branschen.